Nilsson, comeback och derbyseger. Berätta om dina känslor. Ja, fantastiskt. Det var lite nervigt i slutet, men ja, det var skönt att vi kom hit eller höll ut. Så ja, det var verkligen skönt. Det hände väldigt mycket i den här matchen. Varför vinner ni till slut? Ja, vi visar en väldigt kämpaglöd. Alla kämpar för varandra och jag tycker vi verkligen har jobbat till oss detta, så vi är verkligen värda detta. Hur var det för dig att vara tillbaka? Ja, väldigt skönt. Det var jobbigt att vara vid sidan och ja, det är skönt att kunna hjälpa till grabbarna på planen. Det blev väldigt irriterat mellan dig och Hampus Finndell här på slutet. Vad är det som händer? Ja, det var väl lite heta dueller mellan oss där i slutet, men ja, vi kom en hand och sen var det ingenting med det. Det kändes nästan som att det låg ett slagsmål i luften. Nej då, det är heta känslor på planen, men sen när väl domaren blåser så får man ta varandra i handen. Ni fick en tillsägelse av domaren också. Vad sa han till er? Nej, bara ta det, håll ner känslan lite och ta det lugnt, men ja, det är så det ska vara ett derby. Hur är det att fira det här med fansen? Ja, fantastiskt, de har verkligen stött oss åt, och så den här situationen, så ja, tifot och allt sånt var fantastiskt, så det var verkligen kul att kunna ge dem det.